Ja, då står jag här med Einar Emanuelsson efter första träningen med Luleå Hockeys A-lag. Visst var det så? Ja. Mm. Hur var det där ute då? Ja, det var roligt men väldigt nervöst först. Ja. Ja. Vad märker man för skillnad då mot juniorlagen? Ja, det är väl lite högre fart som är mest passen med mycket hårdare. Man måste sitta på bladet varje gång. Hur tyckte du träningen gick då? Ja, nu var det inte så... Nu var det lite lättare träning, men det gick helt okej. Okay. Du missade din straff, såg jag. Ja. Efteråt hade ni lite individuell träning. Och då tog tvillingarna Ebbot hand om dig. Ja, och de visade hur passningen skulle vara. Var det på ditt eller deras initiativ? Det var nog deras initiativ. Sen pratade Chris med dig lite efter. Ja, det var ju som sa att jag ska vara... Jag ska ta för mig och våga. Våga när man väl kommer dit. Det måste ju vara skönt att höra. Ja. Om vi pratar om din säsong då. Du började i J18. Och sen kom du upp i J20. Och nu får du vara upp och träna med A-laget. Ja, det är självklart kul. Men ja, det har gått bra tycker jag. Så. Hade du förväntat dig det när du skrev på för Luleå i somras? Nej, det hade jag inte.